Hej allihopa! Lunchpasset med sommar med fröken Vithatt. Jag har faktiskt fått en vithatt idag. Kanske ska ha den på mig. Den har kommit från USA. Får nog ställa in den lite bättre. Men det känns ju himla bra, hörni. Nu ska vi se. Så gör vi som vanligt. Har ni sett vad jag gör nu? Jag lägger upp det som live och så ser ni ju såklart allting. Och sen så förbättrar jag lite saker med videos och så. Och sen så återuppladdar jag det. Så att om ni lyssnar och det försvinner så är det för att jag har hoppas jag valpen fortsätter sova. Ja, tack för igår hörni. Det blev ju mycket känslor och det fortsatte sen. Det är jättebra. Det är jättebra att vi får diskutera de här sakerna. Det är jättebra att vi får ställa saker på sin spets. Och jag ska faktiskt ta upp några saker idag som kanske inte är jättekul. Men vi är ju sanningssökare. Och vi måste hålla alla dörrar öppna. Vi kan inte. Vi kan inte hålla fast vid saker och ting. Det är jättemycket desinformation. Och saker och ting kapas. Och det är ett schackspel mellan två sidor, fram och tillbaka. Och vi måste lära om, göra rätt, tänka om, tänka rätt. Och så vidare. Så är det. Hej allihopa. Så roligt. Jag tycker att det här är en bra tid. 12. 12 till 1. Försöker vi hålla max en timme. Så får vi gå igenom lite vad som har hänt. Vad är det som har hänt då? Vi har alltså en Säpo-chef. Charlotte von Essen. Som gör ett sommarprat. Det måste nog nästan vara det enda landet där man gör det. Hur var det nu Trump sa igen om att återinföra överraskningsmomentet? Känns det som väldigt mycket överraskningsmoment? Så Säpo vill bli folkkära. Är det så vi ska tolka det? Folkkära Säpo. Och jag lyssnade igenom mitt samtal med han på Säpo som la på luren. Och jättekonstigt, min röst kom inte med på inspelningen. Så man hör bara honom. Så jag får se om jag kan använda det ändå. Men där berättade han om den här rapporten och hur stolt han är och hur viktigt det är att utbilda sig och förstå det här landskapet. Ja, det är spännande. Men Säpochefen säger i alla fall så här. Sveriges säkerhet har fått stå tillbaka för globaliseringen. Under tiden efter kalla kriget har Sveriges säkerhet fått stå tillbaka till förmån för globalisering och innovation. Kan vi räkna med att den här globaliseringen och innovationen, att den kommer från privata vinstmaximerande företag? Bara en gissning. Under tiden efter kalla kriget har Sveriges säkerhet fått stå tillbaka till förmån för globalisering och innovation. Det säger Charlotta von Essen, Sveriges säkerhetspolischef, i sitt sommar i P1. Aha! Har jag en liten röst? Okej. Vänta. Tack för att du sa det. Höjer jag så? Låter det bättre? Jag har ju inte en liten röst. Jag bara spelar. Därför finns det nu sårbarheter hos myndigheter och företag som bedriver säkerhetskänslig verksamhet.
luckor som kan utnyttjas av illasinnade aktörer, säger hon i programmet. Charlotte von Essen har varit svensk säkerhetspolischef sedan 2021. Okej. Det är ju så här att det finns ju någonting som heter telekominfrastruktur. Och allt vi gör digitalt lämnar ju ett avtryck. Så om du ringer, smsar, mejlar och så vidare, så innebär det att man ser det. Det finns kvar. Det är spårbart. Tack Kristina. Allting är spårbart som vi gör på nätet. Och allting sparas och dokumenteras. Okej. Om det nu är så att kommunikationen som vi har, den är till största delen digital. Och är den inte digital så kanske vi har med oss vår telefon på det här mötet. Okej. Vilka är det då som har haft tillgång till den här kommunikationen? Den som har kontrollerat informationen i 184 länder. Det är Wallenberg. Det fick ett abrupt slut 2019. Kanske tidigare, men det var då vi fick reda på det. Och då kom det en dom mot Ericsson. Där amerikanska justitiedepartementet tog kontroll över Ericsson i 3 år. Och det här förlängdes sedermera till mitten av 2024. Så då ska det här vara klart. Och vad jag tror kommer hända, det är ju att varje land måste ju få kontrollera sin egen telekominfrastruktur. Och det måste ju ligga under folket. Det går ju inte det här. Att du har privata intressen som kan kapitalisera och kontrollera befolkningar. Tänk att du hela tiden har ett informationsövertag. Du hela tiden har informationen. Inget överraskningsmoment överhuvudtaget, utan du har hela tiden informationen. Och du kan använda den till din fördel. Hur många patent och uppfinningar har man kapat? Hur många gånger har man tagit information? Alltså det är så lätt att bara ta information. Hur ska du kunna spara om du skriver en bok eller vad som helst? Hur ska du kunna dölja det? Åh nej, nu har vi en fluga här. Hur ska du kunna dölja det överhuvudtaget? Och nu pratar vi verkligen inte storebror. Vi pratar privata vinstmaximerande företag som inte drar sig för att starta krig, att muta ISIS, att tänk till hela Darknet. Allt det här med human trafficking. Och allting som sker på internet. Det är ju några som har koll på det. Jag tror så här att den minut som du börjar gå in på sajter. Ska jag vara lite otrogen? Ska jag ha en tjej, ett barn och så vidare. Då är du väldigt utsatt för utpressning. De följer dig, de ser att okej, här har vi någon som vi kan bedriva utpressning eller muta eller hota. Så vi tror på något vis, jag vet inte hur vi tänker. Tror vi att man är anonym eller, alltså tror vi det på riktigt eller bara säger vi att vi tror det? Jag tror inte det. Och det vi ser nu med alla de här stora tillslagen, allting som exponeras nu. Det är ju för att man helt plötsligt kan agera på den här informationen. Varför har jag den här i nu? Nu behöver jag inte ha. Jag skulle bara lyssna på ljudet innan. Men ni är så goda och säger till mig precis hur det är. Ja, vad har vi mer då? Vi har Sverige som säger att man ska försöka runda Ungern och Turkiet och smussla sig in i NATO ändå. Vi gör som vanligt, vi fuskar oss in. Ja.
Kommer ni ihåg när Tegnell skulle få det här toppjobbet på WHO? Och så helt plötsligt så fick han inte det. De hade aldrig sagt det heller. Och det där var svenska bortskämdheten. Våra politiker tänkte liksom att ja, det är vi som bestämmer här. Vi domderar och styr alla de här överstatliga organisationerna. Så att nu tycker vi att vi ska ha in den här personen. Och Magdalena, hon var ju för Världsbanken. Vad var hon? Ordförande. Och det var ju en kortvarig historia också. Ja, det är spännande. Jag måste bara spela upp en sak. Stensö, det här är nog faktiskt det roligaste. Det här är nog det roligaste som Stensö någonsin har gjort. Tror jag. Det är så kul. Jag har lyssnat flera gånger och jag bara skrattar. Det är... Och ni som förstår, ni förstår. Ni som kanske inte har hängt med, ni kanske inte förstår. Men det är... Jag tycker det här är fruktansvärt kul. Nu tar vi... SVT sänder live från Washington 5 juli 2023. I samtalet med Joe Biden i Vita huset placeras Ulf Kristersson framför en färdigställd brasa, kanske Ulf Solstegsson, i statsmannamässig barn och krygranda. Om och eventuellt när Sverige då kommer med i NATO så kommer man att styras härifrån USA förmodligen. Vad säger du om det? Om och eventuellt när Sverige då kommer med i NATO så kommer man att styras härifrån USA förmodligen. Vad säger du om det? Vilken märklig fråga från SVT. Vi studerar statsministerns reaktion. Och kommer med i NATO så kommer man att styras härifrån USA förmodligen. Vad säger du om det? Att NATO-trupperna kommer att styras från Norfolk, de som tillhör den norra delen. Vad säger du om det? Att NATO-trupperna kommer att styras från Norfolk, de som tillhör den norra delen. Ja, det där... Det verkar nästan som att han tror att frågan handlar om att hela Sverige ska styras från USA. Eller handlade frågan om det? Jag vet inte. Ja, det där är en fråga som vi kommer återkomma till när vi går med. Men det är klart att vi har ju samarbetat väldigt väl med NATO-länder under lång tid, inte minst med USA. Så det är ju inget problem för vår del. Har de kvar House of Sweden? Är det där de är? Vad är Hunter? Hunter? Utan vi tar med oss styrkor i den svenska försvarsmakten in i NATO. Och de vill vi ju ska kunna komma till så bra användning som överhuvudtaget är möjligt. Tack. Om ni vill förstå Ulf Kristerssons reaktion, googla på proposition 74. En ny svensk lag som röstades igenom i mars och möjliggör för främmande makt att överta den statliga förvaltningen vid hot mot Sverige. Tack för att ni tittade. Stötta kanalen. Så om vi tittar på den här prepositionen då. Propositionen, sorry. Så handlar ju den här om, jag vet inte om ni har hunnit ta del av den ännu. Men... De säger då att det handlar om att gå med i NATO och så. Och det här var det som jag läste upp i någon tidigare episod här om att främmande makt alltså. Om Sverige är i krig eller krigsfara får regeringen begära stöd i form av militära styrkor av Nordatlantiska fördragsorganisationen och av en stat som är medlem i den organisationen eller i den europeiska unionen för att i enlighet med internationell rätt möta ett väpnat angrepp mot Sverige. Så här har vi alltså rätt att regeringen får för detta ändamål överlåta förvaltningsuppgifter till den som lämnar stödet. Det här är jättestort alltså. Det här är jätteintressant.
Och tänk att vi hade... Tänk att Ulf Kristersson satt där bredvid Joe Biden när han fick frågor om det här kokainet. Är det inte dråpligt? Är det inte dråpligt att han sitter där och flinar? Ja, vi får ju skämmas ihjäl. Vi får ju skämmas ihjäl som svenskar. Men jag tänker så här. Jag bara får upp några grejer. Jag får upp Afghanistan. Kungahuset. Militära styrkor. Wallenberg. Heroinet. Den rådgivaren till presidenten. En djupa staten president som får fly. Alltså hur involverade har Wallenberg och Sverige varit i narkotikahandeln? Ja, det vet vi inte. Och det är så här vi gör. Vi försöker koppla. Vi försöker korstabulera. Vi försöker ta olika saker som vi vet. Och vi försöker tänka. Vi försöker tänka ut konspirationer. Ja, men det är det vi gör. Det är ju konspirationer. Allt är ju en konspiration, som Kent Werne säger. Det är ju verkligen det. Alltså det är det vi har vaknat till. Att allt är en konspiration. Ingenting är som vi trodde att det var. Nej. Men nu är Sverige i fokus. Och det är trevligt. Vi ska liksom behålla den här goda stämningen som vi har. Och vi har ju ett par olika som... Oj, för det kliar. Vi har ett par olika som skriver musik. Det är ju han Magnus som skriver veckans låt. Och sen har vi Anders Nordström som jag har spelat upp tidigare i mina episoder. Och nu har han gjort en folkbildande video, måste vi väl ändå säga, om Wallenberg. Och den här kan man lyssna på repeat liksom. Den växer. Den blir mer och mer trallvänlig ju mer man lyssnar på den, tycker jag. Så vi kanske lyssnar på den 2 gånger idag. Nej, jag bara skojar. Jag ska inte överdriva. Men jag tycker den här är jätterolig. Men nu får vi hjälpas åt att sprida den här. Nu ska vi ut på rövarstråt, ja vi ska ut och röva. Då tar vi allt vi kommer åt som andra kan behöva. För det ger pengar och ger makt, så alla gör som vi har sagt. Vi har gett världen dess blågula färg, för vi är familjen Wallenberg. André Oskar starta bank som vi har kunnat styra. Det blivit många goda år, för andra blev de dyra. Och fast vi alltid gjorde rätt, vi åkte dit för penningtvätt. Vi har gett världen dess blågula färg, för vi är familjen Wallenberg. För att få det som vi vill ha, det kräver att man ljuger. Ibland så går vi längre, som att döda Ivar Kryger. Och flera av hans företag är viktiga för oss idag. Vi har gett världen dess blågula färg, för vi är familjen Wallenberg. Det lägde IG Farben som drev flera arbetsläger. Och alla som vi körde dit blev av med sina kläder. Och när de in i duschen gick, var tandguldet en del vi fick. Vi har gett världen dess blågula färg, för vi är familjen Wallenberg. The Wallenberg family is a prominent Swedish family, Europe's and perhaps the world's most powerful business dynasty. The companies in the Wallenberg sphere include world-leading telecommunication multinational Ericsson, world's largest stock exchange company Nasdaq, world leader in... Men efter kriget blev det tufft, för då kom Bosch-affären. De hade hittat något som kunde hota karriären. Vi räddades i alla fall av alla rojon Fosterdall. Vi har gett världen dess blågula färg, för vi är familjen Wallenberg.
Vi har AstraZeneca, du vet, covid-vaccinen. Men DNA från foster och från apor och från svinen. För oss är inte det någon risk, för du blir aldrig någonsin frisk. Vi har ett världens blågula färg, för vi är familjen Wallenberg. Och när du tjänar pengar som du sedan ska placera, då handlar du på våran börs som vi kan kontrollera. Där har vi skapat en option som blåser dig på någon miljon. Vi har gett världen dess blågula färg, för vi är familjen Wallenberg. Vi kontrollerar Ericsson som hör vad alla säger, och faktiskt hela internet som körs på våra grejer. Och om de kommer på något bra så har vi snott det samma dag. Vi har gett världen dess blågula färg, för vi är familjen Wallenberg. Kontrollen för DJ i USA är de som nu har bollen. Vad i är som vi mutade, det rullar dit det lutade. Det är inte många som vet att vi heter Marcus och Jakob och Peter. Vi har gett världen dess blågula färg, för vi är familjen Wallenberg. Tänk vilka förmågor vi har alltså i vårt community. Den där är, jag kommer lägga in den igen med rätt ljudvolym. Jag hörde att det var väldigt högt i början där. Det är jättesvårt för att jag justerade och sen är det precis som att det ändrar sig. Det är väl handhavande fel förstås. Men det här är ju så sant ju. Jag tycker Anders Nordström får, han får verkligen med många, många grejer. Lilian skrev att jag skulle lägga ut länken till hans låt. Och han finns på YouTube, Anders Nordström. Men jag ska lägga länken sen också. Eller om någon annan kan hitta länken så vore det tipptopp. Anders kanske lyssnar, han brukar lyssna ibland på mina kanaler. Och jag tänkte också det här med... Nej. Ska se. Det är någon som skriver här att prinsessan Victoria var till Afghanistan. Ja, vi hade ju sådana memes som vi gjorde när allt det här hände i Afghanistan. Att visst hade kungahuset och de hade ju varit där och säkerställt Wallenbergs heroin. Så absolut, det där är... Och även hennes Silvia Star Foundation, vad heter den här? Child... Jag tror inte att den är vad den utger sig för att vara. Faktiskt inte. Och sen tänker man på det här med... Vad heter det här med... Förlåt, jag verkar helt förvirrad idag. Men när man jagar barnen i skogen, det heter child hunt. Vissa av de här frekvens, Isabella och de, Tarotby Janine och de har ju sagt det att Sverige har ju verkligen haft en mörk historia med vad gäller barnen. Och vi har ju haft så svårt att tänka oss att det skulle kunna förhålla sig på det viset. Vi har ju verkligen blivit itutade att vi är en humanitär stormakt. Då passar det ju inte att de här foundations som sägs jobba med barn, att det är täckmantel för human trafficking, child trafficking, smuggel av narkotika och pengar och så.
Vad skriver ni nu? Jag ska ta bort det. Ja, precis. Knuggen. Oj. Ja, riktigt bra text. Hej Ann. Vi måste prata om en sak. Och det är det här med... Vi måste prata om det här med Sound of Freedom. Vi är ju sanningssökare och det har ju kommit mer information. Vi vet inte vad som är sant. Vi har inte ens sett filmen. Jag har inte sett filmen i alla fall. Ni kanske gjort det, men alla de här länkarna som har varit i filmen, det har varit skam. Och folk har fått virus när de har klickat på de länkarna, så gör helst inte det. Det går inte att streama den här filmen ännu. Men det är väldigt intressant vad Trump skrev. Han skrev ju någonting väldigt... Han skrev något väldigt konstigt, kan man säga. Eller konstigt, men... Han skrev på sin Truth. Då skriver Donald Trump så här: Dr. Ben Carson is a big fan of this movie. And I am a big fan of Ben. He asked me to post this because he thought it was good. Enjoy. Och sen så lägger han upp länken då till, jag har inte tagit ut bilden, men han lägger upp länken till den här trailern. Är inte det konstigt? Dr. Ben Carson is a big fan of this movie. And I am a big fan of Ben. He asked me to post this because he thought it was good. Enjoy. Här säger ju Trump att det är inte... Han tycker inte att det här är bra. Han vet ingenting. Han säger ingenting för eller emot. Utan han säger Ben Carson tycker att det här är en bra film. Och jag gillar Ben Carson. Och därför postar jag det här. Det var någon som skrev att Ivanka Trump låg bakom Angel Studios. Då kanske Trump hade agerat lite annorlunda, kan man tycka. Vi måste hålla... Cozy Peppe på Twitter delade en video med... och jag tyckte på något vis... Alltså ni kanske inte alls håller med mig. Men jag tyckte att... jag tyckte att han gottade sig i detaljer om human trafficking. Jag har säkert fel. Men... vi alla... Vi är vuxna människor. Och det är viktigt nu att vi inte pantar in oss för hårt i någonting. Vi är alla för barnen, vi är alla mot human trafficking. Men tänk om den här filmen är kapad. Tänk om det inte är den filmen. Det är absolut inte den filmen som Mel Gibson jobbar med i alla fall. Och han ligger inte bakom den här videon. Jag tänkte, ja, men vi lyssnar på honom där och så får ni säga vad ni tycker. Jag tycker han gottar sig lite i detaljer kring det här. Se vad eran bullshit-detektor berättar för er. To be confronted with the reality that there are people on this planet, and like I said, not a few, but millions, who want to indulge in watching 5-year-old children be raped, and to watch children's bodies actually break in the act of sexual assault, that say that there's close to 6 million children or more who are forced into sex slavery, labor slavery, or organ harvesting. The United States is the number one consumer year after year of child rape material. And oftentimes we're close to number one in
baby factory. I mean, these are real cases where they've kidnapped women, as young as 13-year-olds and children, and they impregnate them, they rape them, and they make babies, and they take these babies and sell them for their organs, sell them for sex. And I think if there's 2 million children forced into commercial sex, which is the most kind of credible statistic that we can find, a lot of people are involved. So there is a more cynical answer to your question, which may be there's people that don't want this exposed because they're involved in it. Ja, det är... Johanna skriver så här. Det är bra att du är här, Johanna, för jag kommer läsa upp en sak som du har skrivit på min sida sen, som jag tycker var fantastiskt bra. Vi måste hålla det här... ni får säga vad ni tycker. Så även om det inte skulle vara det här, om vi säger att den är kapad av Disney, om det här är så är det så. Precis. Nu skriver Renate så här. Hade en intressant intervju med Hermes där de diskuterar filmen. Mycket frimurar, symbolik och andra signaler i den. Ja, precis. Jag ska visa en TikTok-video till på det här. Så får vi se. Och vi kommer få reda på vad som är vad i detta. Men vi är sanningssökare och vi håller alla dörrar öppna. Nu ska vi se. Jim Caviezel's new movie, Sound of Freedom, exposing the human child trafficking network or revealing it? Color me skeptical. Let's start with Jim Caviezel. He's most well known for his portrayal of Christ in The Passion of Christ, directed by Mel Gibson. And you're all like, well, Mel Gibson's cool. Like he's been exposing it for years now. It's not like Mel Gibson and Jim Caviezel are in on it. You know what I mean? No involvement at all. Just regular stuff. He's just an actor and he's just doing good in Hollywood. That's all it is. Nothing to see particularly, you know? Hey, Jim. Pop goes the dynamite. The Roman Catholics, the Vatican, the Pope, priests, and, you know, it's not like they, they're saints. There is no way that looks like a serpent in the Vatican, because it's not a serpent. It's not. Oh, and if you think those hand gestures are irrelevant, that's great, but they are. Then you got this Tim Ballard guy. Nothing to see here. Is this the same guy? Because that would be ironic. Because this Tim Ballard is a SEX offender of MINORS, like 5 of them, something like that. I mean, that's. A lot of effery in this, and it doesn't smell good. Good day. Oh, and then a fun fact. It's said that Jim Caviezel got struck by lightning not once but twice, and dislocated his shoulder, and had severe pneumonia during the filming of Passion of the Christ, and they attributed it to the devil not wanting God's word to get out. I didn't know the devil could strike someone with lightning twice. I didn't know the devil had control of lightning. Maybe he does, like Lucifer fell like lightning, but I don't know, that sounds more like a God thing than a devil thing. It's rotten to the core. Det är faktiskt en sak till som jag vill visa er. Och det är en TikTok-video med Mel Gibson. Och jag tror, eller jag vet inte, men jag tycker att det ser ut som deepfake faktiskt. Jag tror inte han har en sån här röst. Låter han verkligen så här? Vi lyssnar på den också. Ni
har ju också hört lite intervjuer med honom när jag sett honom i filmer och så. Och det är klart att Mel Gibson, han var ju med, tror jag, i lite. Men han har ju fått bekosta sina sista filmer själv och han har verkligen exponerat. Så att visst kan man vara ägd, skapad och i klona på den djupa staten. Och ändå ta sig ur därifrån, så att säga. Så att jag tror att han, men det vet jag inte, men jag tror att han är på den goda sidan nu. Vi ska titta på den här också. One of the most disturbing problems in our world today is human trafficking, and particularly the trafficking of children. Now, the first step in eradicating this crime is awareness. Go see Sound of Freedom. Låter han verkligen så? Det känns lite som deepfake. För mig i alla fall. Det är så vi får göra. Vi litar inte på någon, så att säga. Det är... Jag säger inte att Sound of Freedom är kapad. Jag bara säger att jag tycker att det var en konstig reaktion från Donald Trump. Om det här är en del i folkbildningsprojektet. Men han lägger ut den i alla fall. Han kanske inte kan skriva direkt att det är, att han tycker att det här är bra, att han rekommenderar. Det här kanske är enda sättet som han kan promota filmen. Så det kanske absolut är helt straightforward, verkligen. Jag vet inte. Vi håller alla dörrar öppna. Alltid. Och ja. Det här är ju en brottsprovokation. Det är ju en stingoperation. Det finns två sidor. Det är mycket information och desinformation. Och vissa säger så här, men allting spelar väl en roll. Ja, men det är ju typ som yin och yang. Det behövs mörker och ljus. Men om vi resonerar så behöver vi ju aldrig exponera mörkret heller. För det måste ju alltid finnas där. Om man drar det till sin spets så behöver man inte ens döma human traffickers då, för det kommer alltid finnas. Vissa är ju sådär cyniska att okej, om inte vi säljer vapen från Sverige så gör andra länder det. Om inte de här kriminella är kriminella så kommer det komma andra kriminella. Ja, men då behöver vi inte ha några lagar heller då ju. Då behöver vi aldrig ta dit en brottsling. För om det alltid pluppar upp en ny, då kan vi lika gärna ge upp på en gång. Då behöver vi aldrig rädda några barn. För det kommer alltid vara andra barn som utsätts. Så kan vi inte resonera. Håller ni med mig? Det är ju helt galet att tänka så. Då blir man ju cynisk. Det är ju cyniskt att tänka så. Då behöver man aldrig kämpa för att exponera det här mörka. Den här kriminaliteten. De här brott mot mänskligheten. Den här korruptionen. Då behöver vi aldrig exponera det. För det kommer alltid komma någon annan som. Då behöver vi inte ha något rättssystem heller då. Men det har vi ju inte heller. Men då behöver vi inte ha någon polis. Ingenting. Militär. Ja. Jag kan säga att militären ska väl inte ägna sig åt det de har gjort nu. Nu vet ju inte jag exakt vad de har ägnat sig åt. Men jag skulle ju inte tro att det är ju folkets bästa. Och det gäller ju polisen också. Ja, det är lustigt. Och jag tänkte på det vi pratade om igår. Liksom att ge hela bilden av någonting. Så om vi tar det exemplet igen. Jag försöker få dig att tycka illa om en gemensam kollega. Och så säger jag så här, ja, han går ju alltid en kvart tidigare och lämnar oss med alltihop. Men jag utelämnar att han kommer en kvart tidigare varje morgon och plockar undan disken. Ja, det kanske är så att han ska ta en buss och den sista bussen går en viss tid. Så han har gjort upp med sin chef att komma en kvart tidigare varje dag.
Det kan ju vara ett scenario. Men om du bara säger att han går tidigare och lämnar oss med allting. Då blir det så här, fy. Vilket ego. Han fuskar ju. Han jobbar inte ens sina timmar. Men om du får att okej. Okay, han går en kvart tidigare. Men han kommer en kvart tidigare. Och då fixar han alltihop. Förbereder allting inför dagen. Alltså jag bara tar ett exempel. Men hur det kan påverka kommunikationen. Och vi är alla ansvariga för, och jag är ansvarig i den här kanalen, för opinionen. Hur ni ser på de människor vi pratar om. Som Ulf Kristersson till exempel. Barnhandlaren. Satt som chef för Adoptivcentrum. När det var allt det här med barnen i Chile. Nej, jag försöker inte få er att tycka bra om honom. Han är fake. Och han har varit på Bilderberg-mötena. Och han ska exponeras för det. Och om jag skulle följa era råd att ja, men ta det med honom privat. Men han är en offentlig person. För det säger ni till mig ibland om journalister och så. Som Petra Agapi som jag pratade om. Ta det med henne privat. Gör en live med henne. Okej, okay? Men hon är en offentlig person. Och det är ju inte henne som person som jag ifrågasätter, utan det är ju hennes budskap. Varför ger man inte hela bilden? Det hade ju förändrat allting om hon hade pratat om globalismen. Alltså hon hade kunnat verkligen ge en hel bild. Så jag tänkte jag ska läsa upp någonting som... Jag börjar med att läsa upp någonting som... Joanna skrev. Vad har jag det nu, Joanna? Så. Nu ska vi se. Johanna, du lyssnar, va? Då skriver Johanna som svar i min tråd där. Matti P, tack för att du delar med dig. Åter till dem. Åter till dem inom alternativrörelsen. Vi är många som just haft den upplevelsen. Då det påminner lite om när vattnet går. Därför används uttrycket en elefanttugga i taget. Därför klarnar bilden i parallella förlopp. Korstablera. Det skapar en förståelse över att roten till de grundläggande fundamenta är... Och att de som inte vaknat nog mycket ser roten som något längre fram kommer ses som symptom. Nu läser jag kanske lite konstigt. För att vi ska få den värld vi vill se måste man behärska och beskriva en problemformulering. Inte beskriva en symptombild av allt vi inte vill se. Och det där är nog det smartaste jag har sett någon skriva. För att vi ska få den värld vi vill se måste man behärska och beskriva en problemformulering. Inte beskriva en symptombild av allt som vi inte vill se. Tänk vad klokt. Därför kunna beskriva vart vi varit, vart vi är och vägen framåt. När man är där förstår man skillnaden på vad som är roten som skapat symptomen. Hänger du med? Tack för att du delar med dig av dina hypoteser. Och kom ihåg att ingen av oss är fullärda. För vi lär oss hela livet. Så ödmjukt, Johanna. Oj, jag ryser nu. Men känslan av att kunna släppa betraktelsen av elefantens sanna natur. Och shit, jag blir helt... Med känslan av att kunna släppa betraktelsen av elefantens sanna natur och istället kunna korstabulera perspektivens parallella sammankopplingar. Det är det som när vattnet går. Då bara vet man hur, var och så vidare. Du ska läsa för att öka ditt medvetandet och endast och på snabbast möjligaste sätt. Jag följer dagligen över 20 kanaler både i USA och Sverige.
och bygger mitt medvetande utifrån den metod. Ja, jag är helt rörd. Den metod jag hittade av andra, att andra använder sig av. Men det är bara en väg. Det finns många vägar. Och det är även en fråga om hur man manifesterar till verklighet detta att öka sitt medvetande. Men problemformuleringen ner till saklig grund är en byggsten som inte någon av oss skapat. Utan den är vad den är. Och skapad av just dessa strukturer som hållit mänskligheten som slavar sedan urminnes tider. I allt detta ser jag att du som boende där du bor kan göra stor nytta med ditt utvecklande. Det finns fler som just dig. Och vill du utveckla dig på egen hand innan du gör det tillsammans med andra i din närhet, är det viktigt att förstå dessa grundstenar. För att ni ska ha en gemensam förståelse över vad som händer och sker. Så, vad är problemformulering ner till saklig grund? Vad är beskrivning av symptomen? Vilken värld? Varför är det skillnad och ej samma sak? Vilken värld skulle vi kunna få om verkligheten, det vill säga grunden, roten, vore annorlunda? Och vad krävs för att vi ska få det? Oh, det var så fint. Det var jättefint skrivet. Jag blev helt, ja det såg ni, men jag ska läsa upp en sak till och det var Marit Nolander. Det var en som skrev så här. En annan fråga man kan fråga dig är huruvida man är mer känsloreaktiv än reflekterande. Ja, det är ju så att det här med att inte vara känslostyrd, att inte ha känslor. Jag hade inte gjort det jag gör varje dag om jag inte hade haft känslor. Om jag inte hade haft barn. Om jag inte hade gjort det här för, hållit på i år ut och år in. Jag hade aldrig gjort det här om jag inte hade haft ett hjärta som klappar för framtiden. Och sen om man vill kalla mig känslostyrd så är man varmt välkommen att göra det. Jag tror att när jag tar in information så försöker jag ta in allting. Där är jag nog. Där försöker jag att inte gå in i känslor och så. Men det är klart att det är ju känslorna. Jag är ju människa också. Vi är ju inte en hybrid mellan maskin och människa än. Som Klaus Schwab pratar om. Utan vi är ju människor. Och hur man än vänder sig så har vi känslor. Och sen kan man säga, nej men jag är bara rationell och jag har bara sunt förnuft. Ja, det finns säkert de som har det. Men jag hade aldrig gjort det jag gör, i alla fall om inte det var så. Nu, okay. Nej du menade inte mig, okej. Okay. Tack, men det gör ingenting. Jag tar upp det också. Menar inte. Men det var ändå bra att jag fick säga det. För ibland hör man det där med känslostyrd. Men vad är alternativet då? Är det att vi ska vara män? Eller vi ska agera som datorer? Eller utan känslor? Jag tror att många av oss. Den känsliga bullshit-detektorn vi har. Det är den som fick oss att vakna upp. Det är bara den som fick oss att vi har en väl utvecklad, finkalibrerad bullshit-detektor. Och det är därför vi vaknade upp. Och den förmågan att känna, ta in all information och känna och förstå. Det är ju det som de har velat plocka bort från oss. Den magkänslan eller intuitionen eller bullshit-detektorn som jag kallar det. Den vill de ju inte att vi ska ha. För då hade vi ju sett igenom deras crap.
Och det är den vi har tränat upp. När jag vaknade så jag grät och spydde i 3 månader. Det var skitjobbigt. Det var det värsta jag varit med om. Och jag bara tänkte, vad har jag medverkat till? Det var hemskt. Så att det var känslorna som fick mig att egentligen börja tänka. Börja använda mitt sunda förnuft. Fia skriver, det är skillnad på att ha känslor och ständigt känna sig kränkt. Ja, det är helt rätt. Nu ska jag läsa vad Marit har skrivit. Hon skrev faktiskt och taggade Petra Agape. Jag vet inte om hon tog bort taggen eller hur det var, men då skriver Marit så här. Är du här, Marit? Här har du möjlighet att berätta varför du utelämnar att ta upp det viktigaste för att människor ska ges insikter och kunskap om historien, den svenska historien, det svenska klustret, och visa upp det stora arbete som pågår så att många ges hopp och kraft till resning. Att mata på med det mörka som har pågått sedan urminnes tider, men numera visas upp för att exponeras och tas ner, utan att ge några nycklar till hur vi kan komma vidare. Det håller vibrationerna på helt fel nivå. Nu är det tid att vibrera på de högsta nivåerna, kärlek, och inte bara harva omkring på de lägsta, rädsla. Berätta så att vi kan förstå. Du är för klok för att mata monster utan att vara medveten om att du gör just så, tänker jag. Hej Marit. Du får gärna kopiera in det svaret om du vill, så kan jag lägga upp det. Men om vi bara ska gå igenom mörkret som har omgärdat oss, den här deras planer. Men vi berättar ingenting om att det finns en konstellation som motverkar det här. Vet inte Swab TV om det då? För jag har lyssnat jättemycket och de nämner allt möjligt och så. Men jag hör aldrig att det finns en koordinerad... konstellation som motverkar de här globalistintressena. Och är det så här? Är det så att... Jag kan visa er en sak. Är det så att... Swab TV är etablerad, kontrollerad och finansierad av den djupa staten, då skriver Q att då är det inga dealer som gäller. Jag tänkte jag ska visa er, för det är vissa som frågar mig om den här sidan. Nu är vi inne på qalerts.app och så kan vi bara skriva upp här i sökrutan no deals. Då kommer upp mängder med poster som handlar om mainstream media. Och tänk alltså hur de har hela tiden fört oss bakom ljuset genom att inte ge oss hela bilden. Och här har vi då mängden med, här har vi till exempel 564, den jag tänkte på. Count the narrative went out at 4 a.m. to MSM contractors, like clockwork. Russian boots, these people are really stupid. Desperation, fear. When does a bird sing? Nobody is safe. No deals. MSM contractors, goodbye, fight, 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 Q. Så vad vi gör är ju att vi
Vi kontrar ju narrativet. Så deras lögner, deras propaganda, det är det vi jobbar emot. Det här är ett informationskrig och vi står på andra sidan. Och är det så att man inte ger hela bilden, om man inte ger information som kan bidra till att vi får en djupare förståelse kring hur allting förhåller sig, ja, då har man ju vilselett. Då ägnar man sig åt vilseledning. Och vilseledning kan vara att du säger en sak, men du säger inte nästa sak. Och på så vis får folk en helt felaktig bild av hur saker och ting hänger ihop. Nu är klockan 1 minut i. Och jag försöker hålla dem mellan 12 och 1 varje dag. Tack så mycket att du har lyssnat. Tack att ni gillar och kommenterar. Och tack. Ni får gärna skärminspela alla de här kommentarerna. För att på något vis så är det så här att när jag stänger av liven så försvinner alla fina kommentarer. Och det är så konstigt och jag hittar inte, jag har försökt kolla på tutorials och videos hit och dit, men jag vet inte vad man gör. Jag erkänner att jag inte vet det. Så att vi gör så att vi vi säger hej då. Tack så mycket till er som stöttar den här kanalen. Och tack att ni gillar och kommenterar. Det är vi tillsammans som utgör den här förändringen. Det är vi som exponerar. Det är vi som gräver efter sanningen. Det gör vi. Ha det gott nu allihopa.